Vad som är bra, en 9-5, ta hand om familj och hem. Vi kan med vardagen, ingen svag sak. Klockan 8, skjutsa barnens kraft i dagis. Laga frukost, starta motorn, ingen kommer gratis. Hon kämpar, hon hämtar, hon lämnar, hon bäddar, hon städar, hon krälar, hon vill dig väl. På jobbet finns det chefen, stressen och pressen. Där hemma hjälper hon med läxor, matte, tal och texten. Förresten, hon kommer alltid med och jag är ledsen. Ödmjuk, löser problemen med förnuftens glädje. Vaka tider, sover sen, men ingen hör henne klaga. Det luktar gott om allt som mamma rör och lagar. أموت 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 عليك أعيش معاك يدي بيديك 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 Som är känd, som är vän, som är ensam. Alltid ställer upp när det gäller tjänster. Och visst lite bråk och shit kan vi inte låta bli. Syskonkärlek när vi bråkar vi. 10 kronor i fickan, min godis kostar lika så. 10 ger hon mig direkt, jag mumsar och hon tittar på. Ställer alltid upp vare sig hon är liten eller stor. För lille syren är jag ju alltid idolens storebror. Mormor, farmor, inom visst de är hon främst. Hon är äldst och vet mest och är alltid i tjänst. Om mamma jobbar blir hon barnvakt, alltid stabil. Är jag riktigt sjuk blandar hon öppet till medicin. Jag menar shit, de gamla berättelserna är så roliga. Var mamma verkligen så som liten, vilken historia. Lite skrock för hon går ju aldrig under en spegel. Och vi ska hon dansa när det spelas musik som är hennes. أموت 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 عليك أعيش معاك يدي بيديك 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 Syster, dotter, hon är just så vacker. Ju min dotter kom ut ur magen för smör kvar föda. 24 timmars arbete, jobb och familj måndag till söndag. All börda hon bär, jag är kär i min själs frände. Första ögonkast och jag var fast i vibbarna som sände sängen hem ett framtid. Honom, hennes dottern, jag alltid förlåter när hon är arg. Och när hon gråter nyfiken så nicken hon kan tricken så får henne smälta. Vänta, man skämtar, hon skrattar, harmoni, spöken, troll, andar, kreativ och livlig fantasi. Hon vill bara ha spaghetti, pizza och godis. Hon är modig, mammas troll, karaktär och hållning. Vad är det, varför du? Alltid frågis.